Det brukar sägas att ingen bok har fångat idéströmningen romantiken lika bra som Den unge Werthers lidande. Boken slog ner som en känslosam bomb i Europa när den kom. Överallt ville unga män klä sig, leva och framförallt förälska sig som karaktären Den unge Werther. Men varför reagerade människor så starkt på berättelsen? Och vad var egentligen orsaken till allt hans lidande? Den unge Werthers lidande publicerades 1774 och skrivs av en 24-årig tysk, Johann Wolfgang von Goethe. Han är verksam tillsammans med flera andra unga tyska diktare och studenter i en kulturrörelse i Leipzig. De har själva gett sig namnet Sturm und Drang. Sturm und Drang är en rörelse som uppstår på 1770-talet och orden betyder storm och längtan. I sin ungdom så var Goethe en känslosam person och tyckte också att man skulle skriva känslosamt. Man skulle skriva från sitt hjärta. Man skulle leva ut alla de starkaste känslorna. Och det kan man verkligen säga att boken gör. Bokspoiler, Den unge Werthers lidande. Den unge Werthers lidande har en ganska enkel handling och är författad i brevform. Huvudpersonen Werther skriver till sin vän Wilhelm och vi får följa med och tjuvläsa. Werther blir oerhört förälskad i en kvinna vid namn Lotte. Han träffar henne men hon är trolovad till någon annan. Och efter ett tag klarar han inte av att hon inte ska gifta sig med honom. Till slut begår han självmord genom att skjuta sig själv. När boken kommer ut blir det en riktig bestseller. Alla ska läsa den. Den trycks i över 3 miljoner exemplar och Napoleon kallar den bästa europeiska boken någonsin och skryter med att han har läst den 7 gånger. Böcker var det som fick spridning och böcker var det som fick ett otroligt stort genomslag. Och man undrade hur människor skulle påverkas av att så helt fly in i fantasivärldar. Särskilt när de fantasivärldarna inte kom med nyttiga budskap om hur man skulle vara som människa. Utan bejakade det galna, det vilda, det överdriva som man gör i Werther. Den skapar också en tidig subkultur runt om i Europa där unga män börjar klä sig i så kallad Werther-dräkt med gul väst och blå kavaj och drömmer om att vara lika olyckliga som Werther. Goethe tog efter, när han skrev det här, en riktig händelse. En ung juridikstuderande som heter Karl Wilhelm Jerusalem hade verkligen begått självmord för att han var olyckligt förälskad. Och det är som om alla inser direkt hur farligt det här kan bli. Tänk om våra nya romantiska unga män börjar läsa den här boken. Och de är ju säkert förälskade allesammans och det är klart de vill vara som Werther. De är givetvis vara olyckligt förälskade för det är ju Werther. Alltså, böcker är farliga. Så vissa tyska förstendömen totalförbjuder Werther. Av hälsoskäl för att inte folk ska skjuta ihjäl sig. Nu finns det ingenting som tyder på att folk gjorde det. De läste boken och grät lite och gick ut och blev förälskade igen. Men att myndigheterna bara tror det här, det är symptomatiskt för att man inser vilken stark verkan den här nya romantiska vurmen hade. Och boken är verkligen fylld med stormande känslor överallt. Han kan ligga ute i naturen och titta på en liten myra och tycka att den är helt fantastisk. Det blir så rörd att han nästan gråter. Den unge Werthers lidande är en brevroman. Något som var otroligt populärt då. Helt enkelt för att brevskrivandet hade blivit en riktig trend. En person vid den här tiden kunde skriva kanske 10-15 brev om dagen. Man hade inte sms, man hade inte telefonsamtal. Utan man var ju konstant i kontakt med sina vänner och nära genom brev. Och då börjar man också, både i autentiska brevsamlingar, men samtidigt så börjar man också skriva brevromaner som fiktiv form. För att förmedla passion och känslointryck använder Goethe väldigt många utropstecken. Den unge Werthers lidande innehåller 420 stycken, vilket är 17,3% av bokens samlade mängd punkter, utropstecken och frågetecken. I jämförelse har upplysningens Robinson Crusoe bara 2,8% utropstecken. Och en bok från idag, Harry Potter och de vises sten, ligger på 6,5% utropstecken. Börjar vi läsa ser vi att Werthers första mening, "Vad jag är glad att jag är borta", avslutas med ett utropstecken. Och bokens andra mening gör det också,
Kära vän, vad är människohjärtat? Historien om den unge kärlekskranka Werther fortsätter att väcka känslor. Skådespelaren Hans Christian Thulin har framfört unge Werthers lidande som monolog. Håkan Hellström hade någon låt. Låten så här, unge Werthers lidande, någonting. Och allt som Håkan tog i tyckte jag var coolt. Unge Werthers lidande, den måste ju vara grym att göra som monolog. Jag visste att jag aldrig skulle få fröken Lotte. Vi hade nästan tänkt att en bok skriven 1774 om kärlek måste ju vara superdum och superkul. Men istället var den ju jätteverklig och sorglig och berörande på riktigt. Att den unge Werther berör är det ingen tvekan om. Men den innehåller också, i och med sitt slut, en varning om att känslor inte är allt. Jag tänker att vi lever i en tid där den egna känslan sätts väldigt högt. Lyssna på ditt hjärta, lyssna på dig själv, lyssna inte på någon annan. Och då blir Werther en viktig bok för att den handlar om att ibland ha hjärtat fel. Och då är det kanske inte så klokt att lyssna på hjärtat.